Är det samma vinklass? Nej, här är det nu. Fast min buka går i den. Kom igen Robin! Nej, kom Robin! Jag kommer när han gick så upp till 40. Han var med i Holland med oss i helgen. Var det någon tjejer med då? Nej. Nej. Kom igen nu Robin! Nej!
matchen slut och där vinner Jesper Helén från Väsby. På matta 3 fortsätter vi då med match 223. I röd trikå Anton Hoffman Hedemora och i blå trikå